Klappa. En gång till. Erik Jonasson heter jag. Vi kör om. Börja med att säga vart vi är någonstans. Behöver inte någon klappa då? Jag ska göra så. Och du har inget ljus på din. Nej, precis. Ja, klar. Nu ska vi se. Jag kanske kan göra lite en sån här åkning. Jag kommer in så här så möter jag er. Ja, klockan är 12:30 på tisdag och den 30:e. Och vi är på Fraktalfabriken i Göteborg och jag heter Erik Jonasson, Shoresight Communications. Grupp 1 ingår jag i. Elin Kristell, student, också grupp 1. Joakim Hallberg, jobbar på Ericsson, också grupp 1. Och jag är med i grupp 1. Anna Gschallet heter jag och jobbar som projektledare på Tilt. Jag är i grupp 2. Elisabeth Gårdbäck, jag är tiltkonstruktör och uppfinnare. Anna Skog, student, också med i grupp 2. Rino Wennerholm är också med i grupp 2. Jobbar som facilitator i mitt eget företag, Rino Senses AB, och har också exekverat gruppen på Handelskammaren. Ja, Kajsa Sperling heter jag. Jag jobbar på White Arkitekter. Dyrken Hans heter jag och är verkant på Tilt och grupp 3 jag är med. Kimmo heter jag, grupp 4. Jag är konstnär och jobbar på företaget Dacode med webbstrategier. Hej, jag är Oriana, masterstudent i Business Design på HDK, grupp 4. Hej, jag heter Kim Wistedt, jag är studieadministratör vid Globala Studier och ingår i grupp 4. Hej, jag heter Inga-Li Malm, jag är präst i Malmö i Kirseberg, ingår i grupp 4. Hej, jag heter Ulla Johansson Sköldberg och jag är professor i design management och ingår också i grupp 4. Gabriel heter jag, med i grupp 3, student på Handels. Jag är också fotograf. Mm, då kan vi börja med entrén. Och här är det ljuset som leder er bort mot röda mattan. Som tar oss till den första innovationsmiljön. Har vi velat skapa en plats där göteborgarna kan dela med sig till varandra, till staden och till alla som vill höra. Det är många olika ställen att mötas, planera möte. Och man kan stå, sitta, hänga, trycka upp sina idéer på väggarna, dela med dem på Twitter eller andra sociala forum. Eller bara gå vidare ut till här börjar vi närma oss arbetsplatsen som är ett försök att göra en innovativ och kreativ miljö för människor. Dels så är det byggt som en cirkel. Ytterst så kan man sitta och göra sina arbeten. Och man har en trygg egen plats där man har sina egna saker.
Och i mitten har man ett kreativt centrum där man kan gå och göra vad man vill. Det här är tanken fri och man kan göra precis vad man vill. Det är meningen att det ska vara något roligt. Och alla är med och alla ser vad som händer. Vi har också gränser och fönster. För lite tankar och lite frihet i tanken. Ja, då är vi på väg till platsen för arrangerade möten. Och i våra grupper valde vi ett runt rum för att uppleva det som en demokratisk form. Vi ställde in olika typer av möbler så att man kan själv välja det som passar den bäst. Man samlas kring en gemensam yta här som en kreativ yta. Man samlas kring den gemensamma idén kan man säga. Vi valde också den ljusaste platsen här, där det finns mest dagsljus. Nu kommer vi till platsen för spontana möten. Och vad vi har tänkt oss här är en plats på till exempel en ISO 26000 gala där man får priser för hur man har hanterat olika åtgärder inför sin ISO 26K-möten. Och vi har då försökt att göra en inbjudande plats och lite flär så att det ska kännas behagligt och skönt att gå in och sätta sig. Att man kan ha ett ståbord för snabbare och mer spontana möten. Och sen när man väl har etablerat dem så kan man gå och sätta sig och ha andra möten vid ett bord. Och sen så har vi då en superhjälte som vi tänker ha, som skulle ha den här skylten på sig då. En ISO 26K superhjälte, det som vi har haft som en idé. Yes, det är lite grann av det här spontana mötebidraget. För mer information besök tilts eller animalspirit.orgs hemsida. Tack så mycket.